avsnitt 20 av Studio 46. Vi står här på isen i Victoriahallen och för 20 minuter sedan så var det knökfyllt här utav Nybro Wacken Support som var klädda i rött. Tyvärr så förlorade den här matchen med 5-3 mot Olofström som nu leder med 1-0 i matcher. Och på lördag så möter vi dem borta. Vi går till omklädningsrummet där vi träffade Christian Frisk. Nej, jag tycker att vi kommer ut där och gör inte så bra. De får ju ta ledningen med 1-0, men sen så tycker jag det är då vi börjar ta tag i matchen igen och kom in i matchen och börjar köra, åka skridskor och spela enkelt och få ner puckarna djupt. Sen så fick vi in 1-1 där och sen så rullade det på. Då, alltså det kommer ju när man gör mål, då blir man ju mer positiv och allt. Och sen så fortsatte vi skjuta mycket och deras målvakt tycker jag släpper mycket returer, men efter det så slappnar vi av lite tycker jag, och det kan vi inte göra, och då får de göra 3 billiga mål på, jag vet inte hur, det var kort tid i alla fall. Så vi slappnar av lite, men det är bara att glömma den här matchen nu, det är en ny match på lördag och söndag. Ni tog ju ledning med 3-1 och sen vid deras 3-2 mål så hände det någonting, kan du berätta om det? Ja just det, ja, det var han nummer 18, han firade lite vid vårt bås, men vi får väl ge tillbaks lite på lördag och söndag då. Absolut. Lycka till då. Tack så mycket. Vi träffade även Johan Lorraine utanför omklädningsrummet. Tvåmålsskytten idag som blev matchens lirare. Ja, det spelar inte så mycket så stor roll nu när vi förlorar. Så det är men allt kul för jag mål blir matchslirare, absolut, men jag tar hellre en vinst. Vad har du att säga om matchen? Jag tycker vi började en bra första period med mycket skott och den är våran. Andra perioden då släpper vi till och får de 3-4 minuter de gör på mål. Så det är inte så mycket att säga. Jag tycker vi går bort oss lite i försvaret och släpper in dem för lätt på målet. Det är väl det som händer, så de blir ganska fria framför mål. Och ja, tredje perioden tycker jag är lite smådöd. Så jag tycker inte det händer så mycket. Det är svårt att säga när man, alltså, jag märker mina egna byter mycket. Sen så när man sitter på bänken, det liksom, jag glömmer bort det mest om jag ska vara ärlig. Så det, men det är en torsk. Vad ska ni ändra på tills på lördag när ni möter dem borta? Ja, först och främst till att vinna liksom, men inte låta dem komma så lätt in på mål och hålla dem på rätt sida, tycker jag, i försvarszon liksom. Och sen så måste vi gå hårdare på kasse, som vi gjorde första, det då han släpper mycket returer och ja, det är där vi gör målen. Så in på mål, håll dem på rätt sida, så vinner vi. Tack så mycket. Tack. Det var allt från dagens avsnitt och det bästa av 3 matcher, så vi syns på lördag i Stålhallen.